Shalom, shalom, ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Guds frid till er Guds församling. ኣነ ሓንኩም ሰላሕ ኣዲነ Er broder Salhadin. ሎሚ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መፂና ኣለና Idag har vi förberett Guds levande ord till er. ሎሚ ፍልይ ደብሎ ቀዳማይ ብቪድዮ ቀይርናዮ Det som gör det unikt idag, det första att vi har det på video. ካልኣይ ድማ ስፔንስካ ትርጉም ጌርናሉ Och det andra är att vi har gjort en översättning till svenska. ብስፔንስካ ባክግራውንድ ኮይኑ ድትርጉመለይ ደሎ ድማ ሴም ይበሃል Och den som översätter bakgrunden, det är Sem. ስለዚ ብስፔንስካ ድገበርናሉ ምክንያት እዚ ቃል እዚ በረኸት ዘለዎ ቃል ስለ ዝኾነ ካብቶም ትግርኛ ዝሰምዑ ጥራሕ እቶም ስፔንስካ ዝሰምዑ ከዓ ምሳና ክባርኹ ስለ እንደሊ Och anledningen till varför vi gjorde det här till svenska också, det är för att det här eftersom det är välsignat ord, att ni som inte kan tigrinja, ni ska också kunna få ta del av det. ስለዚ ኩሉ ግዜ ነዚ ቃል እዚ ድማ ብመፅሓፍ ከዓ ኩሉ ግዜ ወፂእ ወርሒ ወርሒ Och varje månad så har vi det här ordet som går ut i den här boken. እዛ መፅሓፍ ዝበለፀ ቃል ንዝበለፀ መዓልቲ እያ ትብል Den här boken står det bästa ordet för den bästa dagen. ስለዚ ናይዚ መዓልቲ ቃል ኣብዚ መፅሓፍ ዘሎ ኣነ ከዓ ገሊፀ ክነግረኩም እየ Och varje dag så kommer jag ta från den här versen som finns i den här boken, så kommer jag också berätta om det för er. ስለዚ ኣብዚ ቅፅል ድማ ብስፔንስካ ከዓ ክንገብራ ኢና Och i fortsättning så kommer vi även göra den i svenska. ነዚ መዓልቲ እዚ ንካፈሎ ቃል ሓሳብ ሰብ መዐንቀፊ እዩ ድብል Så dagens ord som vi kommer prata om, det är människotankar leder till fall. ንሓሳብ ሰብ መዐንቀፊ እዩ እንታይ ማለት እዩ Vad betyder det att säga att människotankar leder till fall? ሰብ ካብ ዝተፈላለየ መንገዲ ሓሳብ ክቕበል ይኽእል እዩ En människa kan ta del av tankar på olika källor. ንኣብነት ካብ ኣምላኽ ሓሳብ ክቕበል ይኽእል እዩ Exempelvis de kan ta del av Guds tankar. ካብ ሰይጣን ሓሳብ ክቕበል ይኽእል እዩ De kan få ta del av tankar som kommer från Satan. ካብቲ ናቱ ርድኢት ካብቲ እሱ ዝኣከቦ ኢንፎርሜሽን ካብኡ ከዓ ሓሳብ ክቕበል ይኽእል እዩ Och även från det förståelse han har som han har byggt under sin livsgång. ስለዚ ካብ ሰብ ጥራሕ ሓሳብ ተቐባለ እንድሕር ኮንካ ሜቢ ካብ ኣምላኽ ዘይተቐበሎ ሓሳብ እውን ከቐብለካ ይኽእል እዩ Så exempelvis om du endast tänker på det ord som är från dig, så kan det vara att du inte får ta del av Guds tankar. ርኢኹም ካብ ኣምላኽ ምኽሪ ምቕባል ዘይተላመዱ ሰባት ኩሉ ግዜ ካብ ሰብ ጥራሕ ምኽሪ ክቕበሉ ደሊ Personer som inte lär sig ta emot tankar från Gud, de vill endast ta emot tankar från människor. ስለዚ እንተ ደኣ ናይ ሰብ ሓሳብ ጥራሕ ትእክብ እንድሕር ኮንካ ነቲ ኣምላኽ ዘዳለወልካ ዴስቲኒ ክትበፅሖ ከሸግረካ እዩ Så om du endast tar emot tankar från människor, så kommer det vara svårt för dig att uppnå de tankar Gud har för ditt liv. መጽሓፍ ቅዱስ ወንጌል ማቴዎስ 16 I Matteus evangeliet kapitel 16 ካብ 21 från vers 21. ከምዚ ይብል ካብ ሽዑ ኢየሱስ ንደቂ መዛሙርቱ ናብ ኢየሩሳሌም ክድይብ ብዓበይቲ ብሊቃውንትን ካህናትን ብፀሓፍትን ብዙሕ መከራ ክጸግብ ክቕተል ብሳልሰይቲ መዓልቲ እውን ክትንስእ ከም ዝግብኦ ክገልጸሎም ጀመረ ጴጥሮስ ከዓ ንበይኑ ገይሩ ይባልህካ ኣባዳ ኣጎይታ እዝስ ኣይብፅሕካ ኢሉ ክገንሖ ጀመረ ኢየሱስ ግልጽ ኢሉ ንጴጥሮስ ካባይ ረሓቕ ሰይጣን ናይ ሰብ እምበር ናይ ኣምላኽ ኣይተሓስብን ኢኻ እሞ ንዓይ መዐንቀፊ ኢኻ በሎ ክሳብ 23 Så från vers 21 till vers 3 står det: Från den tiden började Jesus förklara för sina lärjungar att han måste gå till Jerusalem och lida mycket genom de äldste och översta prästerna och de skriftlärda, och att han måste dödas och på tredje dagen uppväckas. Då tog Petrus honom åt sidan och började motsäga honom. Gud är nådig mot dig, Herre. Detta ska aldrig hända dig. Men Jesus vände sig om och sade till Petrus: Gå bort ifrån mig, Satan. Du vill få mig på fall. Vad du tänker är inte Guds tankar utan människotankar. ኢየሱስ ክርስቶስ ሰብ ክዛረቦ ከሎ ስኡል ይኮነ እንትቕበል När människor talade med Jesus tog inte emot ordet hur som helst. ምኽሪ ክምኽርዎ ሓሳብ ክብዎ ስኡል ይኮነ እንትቕበል När de gav honom råd eller tips, så tog han inte emot det hur som helst. እቲ ድዛረብዎ ዘለዉ ካበይ ከም ድምፅዎ ንዑ እዩ ድምርምር Han testade alltid vart ifrån de här människorna talade ifrån. እዚ ሕጂ ዘንበብኩልኩም ጽሑፍ ንላዕሊ ደይብኩም እንተ ደኣ ኣንቢብኩምዎ Från den här versen jag har läst, om ni går upp lite till uppåt. ኢየሱስ ክርስቶስ ሰባት መን ይብሉን ኢሉ ሓቲትዎም Jesus frågade sina lärjungar: Vad säger människorna om att jag är? ሰባት ብዙሕ ብጌጋ መልክዕ ንየሱስ ይፅውዕዎ ነይሮም እዮም Och det var många som sa saker om Jesus, vem han var på olika fälten. ሽዑ ንሃዋርያት ተመሊሱ ንስኹም ከመን ትብሉን ኢልዎ Och då frågade han sina lärjungar: vem ser ni att jag är? እዚ ሕጂ ካብ ሰይጣን ተቐቢሉ ዝተዛረቦ ጴጥሮስ
نسخة كريستوس وديا وأملاخ إخا إيلو كاب حسب كاب أملاخ حسب تقبيلو نجيرو. Samma person som vi läste här, Petrus, som sa att som Jesus tillrättavisa oss och gå bort från mig, Satan, sa tidigare i verserna att han var Messias, den levande Gudens son. Och då hade han tagit emot Guds tankar. أجرمكم أب حدا جيزيسي حنساب كاب أملاخ تقبيلو حنساب كاب سيدان تقبيلو. Ser ni, samma person tog emot en stund från Gud och en stund från Satan. مجمرت كاب أملاخ حسب تقبيلو سلستزاربه يسوس تقبيلو. I början, eftersom han tog emot Guds tankar och talade, Jesus tog emot det. حججن أنصرتني أملاخ علامة كاب سيدان حسب تقبيلو سلستزاربه سيدان كاباي رحقيلو. Men i den andra gången, eftersom han tog emot tankar från Satan och sa det, Jesus tog inte emot det och sa istället gå bort ifrån mig, Satan. ስለዚህ ሰይጣን ካባይ ረሓቅ ብሎ ደሎ ንጴጥሮስ ኣይኮነን Så när han säger till honom gå bort ifrån mig, Satan, det är inte personligen Petrus han pratar om. እቲ በኣፍ ጴጥሮስ ዝወፅእ ዘሎ ቃል ምንጩ ሰይጣን ስለ ዝነበረ Det är från det källan som Petrus pratade utifrån det ord som han sa, eftersom det var från Satan, det var åt det han ville nå. ኢየሱስ ክርስቶስ ስለና ዋጋ ክኸፍል ክስቀል ክሞተልና ናይ እግዚአብሔር ፍቓድ እዩ ነይሩ Att Jesus skulle dö och lida för våran skull, det var Guds vilja. ጴጥሮስ ግን ካብ ሰይጣን ሓሳብ ተቐቢሉ ዝመኽሮ ዘሎ እዚ ነገር ኣባኻ ኣይብፅሕከሞ ኣይትበል ይብሎ ዘሎ Men det Petrus ger Jesus råd, eftersom han har fått det från Satan, det är att säga Jesus, det här ska inte hända dig. ስለዚ ኢየሱስ መንፈሳዊ ነይሩ እንተዘይከውን ነቲ ቃላት ካበይ መፅእ ከም ዘሎ ዘይምርምር ነይሩ እንተዝኸውን መተጋጊየ ነይሩ ማለት እዩ ጴጥሮስ Så om Jesus hade inte varit andlig och inte kunde skanna först från bort ifrån Petrus pratade, då hade Jesus gått fel väg. ብዙሓት ክርስቲያናት ብዙሓት ራእለና ድብሉ ድጋገዩ ኣክንዲ ናይ ኣምላኽ ምኽሪ ምስማዕ ናይ ሰብ ሓሳባት ክእክቡ ስለ ዝውዕሉ ይትሽግር Många kristna som har vision och plan, att oftast de gör fel, det är för att istället för att ta emot Guds tankar, de tar tankar från människor. ሰብ ካብ ኣምላኽ ተቐቢሉ እንተመኺርካ ኢዳ ጥዑም እምበር ሰብ ካብ ገዛእ ርእሱን ካብ ሰይጣንን ተቐቢሉ እንተመኺሩካ መዐንቀፍ እዩ Det är endast vackert när en person tar emot från Gud och ger dig råd, än att ta råd från sig själv och ge dig som kan leda dig till fall. ስለዚ ብትኽክል ነቲ ናትካ እግዚኣብሔር ዘዳለዎ መጻኢ ክትበፅሖ ትደሊ እንትኾንካ ካብ ኣምላኽ ምኽሪ ተቐበል ወይ ድማ ኣምላኽ ዝሃቦም ምኽሪ ካብ ሰባት ከዓ ትቀበሎ ትኽእል ኢኻ Så om du vill verkligen uppnå det plan Gud har för dig och den väg han har förberett för dig, ta emot endast de tankar som kommer från Gud eller de människor som Gud har uppenbarat för, som kan prata för dig och ge dig råd i. ስለዚ ካብ ገዛእ ርእሶም ኣምፂኦም ዝዛረቡኻ ወይ ሓሳብ ርእሶም ድቡኻ ሰባት ሓሳቦም ኣብ ምንም ኣይብፅሐከን Så om det är personer som pratar från sig själv bara eller sina egna tankar, kommer inte ta dig långt. ምክንያቱ እቲ ኣምላኽ ዘዳለወልካ እሱ ካብ ኣእምሮ ሰብ ዝሓለፈ እዩ Eftersom det är Guds tankar som för dig är högre än vad människor kan tänka. ስለዚ ብትኽክል ነቲ እግዚኣብሔር ዘዳለወልካ ክትዕወተሉ ትደሊ እንትኾንካ Så om du vill verkligen uppnå det Gud har förberett för dig, ካብ መን ምኽሪ ከም ትሰምዕ ተጠንቀቕ så var försiktig från vilken källa du tar emot. ናይ ገዛእ ርእስኻ ሓሳብ እውን እኳ ምስ ኣምላኽ ብፃረር ተኮይኑ ኣይትቀበሉ Även om dina egna tankar strider mot Guds tankar, ta inte emot dem. ምክንያቱ ንዓኻ ዘዋፀካ ንዓኺ ዘዋፀኪ ንዓይ ዘዋፀኒ ናይ ኣምላኽ ምኽሪ Och det är för att det som är bästa för dig och det som är bästa för mig som vi kan ha nytta av, det är Guds tankar i våra liv. ሃሌሉያ Amen. ስለዚ ካብ ሎሚ ንድሓር ምኽሪ ኣምላኽ ምስማዕ ሓሳብ ኣምላኽ ምርዳእ ንላመድ Så från idag framöver, låt oss träna oss till att kunna höra Guds tankar för våra liv. ናይ ሰብ ሓሳብ ግን መዐንቀፊ እሞ ንእለዮ Eftersom människotankar leder till fall, så låt oss undvika det. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ላቭ ዩ Älskar er.